Mitt undervattenspysselprojekt. Tada! Det är som ett hav i en låda. Och jag har till och med gjort små fiskar av piprensare. Visst är det coolt? Allt som behövs nu är en sjöjungfru. Ah, vilket fantastiskt badställe. Och det kan bli ännu bättre med några bubblor. Du vet vad det ljudet betyder. Det är dags för en dockskåpsleverans. Häng med! Mjau, mjau, mjau. Mjau. Hej, pandis. Task 5. Då så. Få se vad mjau, mjau mailen har åt oss idag. Nämen! Det är en sjökattlåda. Tror du att överraskningen inuti har något med sjökatter att göra? Vi tittar! Åh! Det är en liten hjärtflaska! Med en sjöjungfru inuti! Vänta en minut! Jag vet vem det här är! Det är sjökattens syster Solkatten! Oj! Skimrande sjöväsen! Hej Solkatten! Hallå! Jag har kommit för att berätta någonting superspeciellt för er. Vad då för något? Det är sjöjungfruarnas gnistparty i Sjökatlantis idag. Varenda färgglad sjöjungfru kommer vara där. Och man kan åka sjöjungfrukanan. Ah, ni måste följa med. Snälla, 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 snälla. Vad säger du? Ska vi gå på sjöjungfruarnas gnistparty? Såklart vi ska. Solkatten, vi kommer gärna. Hurra! Okej, gå till sjökatten. Hon vet vägen. Åh, och kan ni be henne ta med sin blå kristall? Vi kan inte gå på partyt utan den. Vi ses snart då! Ah, vi ska på sjöjungfrunas gnistparty i Sjökatlantis! Det är dags att bli liten. Ett nyp i mitt öra och sen ett nyp till. Ta pandis hand och stå helt still! Jag är här borta i badrummet. Följ med in. Välkommen till dockskåpet. Först av allt ska vi hitta Pandis. Kan du se honom? Kramattack! Kommer du någonsin få slut på kramattacker, Pandis? Nej, för kramattacker är min grej. Vem är redo för ett sjöjungfrulikt gnisterpartaj? Vi är! Jag tackar aldrig nej till sjöjungfruparty. Åh, sjökatten. Solkatten vill att vi skulle be dig ta med din blå kristall. Min kristall! Tack för att du påminner mig! Vi behöver den här för att kunna ta oss till partyt. Det är en sjöjungfrukristall. Då så allihopa, stig ombord på sjökryssaren! Dags för avfärd! Det finns inget bättre än frisk havsluft. Smoothie? Förutom kanske frisk luft och en smoothie. Mm. Så, sjökatten, hur tar vi oss till Sjökatlantis? Det första vi behöver göra är att spana efter regnbågsbubblor som stiger upp ur vattnet. Regnbågsbubblor? Då letar vi. Åh! Vi kan använda min kikare. Säg till när du ser regnbågsbubblorna. Åh! Där är kattnarvalen. Där
Solkatten. Wow! Hon vet verkligen hur man gör entré. Solkatten! Sjökatten! Är ni redo att hälsa på i Sjökatlantis skimrande värld? 100%! Fantastiskt! Då är det dags att göra sjöjungfrur av er. Menar du att vi ska få bli sjöjungfrur? Ja. Och varje sjöjungfru behöver 3 viktiga saker. En fiskstjärt, ett smil och gnistan inuti! Fantastiskt! Vi börjar med fiskstjärtarna. Är du redo? Alltid! Poolen är helt täckt av bubblor! Oj! Nu dyker ni bara ner i bubblorna för att få era stjärtar! Ska vi få sjöjungfrustjärtar? Okej, Pandis, då kör vi! Woohoo! Kolla in våra sjöjungfrustjärtar! Jag kan inte fatta att jag är riktig sjöjungfru! Oj, fantastiskt! Åh, jag älskar dina rosa öron! Det är mina sjöjungfruöron! Och mitt sjöjungfruhår. Åh! Ni ser ju fenomenala ut! Det här förtjänar en fiskstjärtsnärt! Wow! Nu när ni har fiskstjärtar och varsitt smil måste ni bara hitta er gnista inuti! Var kan man hitta den? Den finns redan inom dig! Gör den? Japp! Din inre gnista är det där speciella som gör just dig lycklig. Vad får fram din gnista, Gabby Gabby? Åh, jag vet. När jag gör mina 2 nyp så blir jag alltid extra lycklig. Kolla! Jag har hittat min gnista. Okej, Pandis. Din tur. Vad finns det som gör dig lycklig inuti? Jag vet. Kramar är ju förstås min grej. Sjökatten. Åh! Jag har hittat min gnista! Vad finns det som gör dig extra lycklig? Det är din inre gnista! Kom alla sjöjungfrar! Nu beger vi oss mot Sjökatlantis! Följ med mig! Kom då! Hurra! Ja! Visst är det vackert? Wow! Kolla! Det är Sjökatlantis! Titta på alla små glänsande hus! Det är där alla sjöjungfrurna bor! Det var som katten! Sätt fart! Stället är Sjökatlärt. Vill ni ta en liten tur? Jättegärna. Följ med mig. Ja då så. Vi kan åka regnbågskanan. Regnbågskana? Japp. Sjökatten, tog du med din kristall? Ha! Det är såklart. Grymt. Titta här. Sjökatlantis.
fisk. Jajamän. Och det är den enda vägen hit till den sjöjungfruliga gnistscenen. Wow. Är det här själva gnistpartiet kommer hållas? Det stämmer. Här kommer alla få visa vad som gör just de lyckliga. Tänk att vi ska få se alla gnista. Blä för gnistor. Alla har hittat sin inre gnista förutom jag. Finns inget speciellt inuti gamle bläckmissen. Jag önskar att det fanns ett sätt att stoppa hela det här dumma gnistkalaset. Snart kommer alla komma glidande på regnbågen. Vilken tur att vi har våra kristaller. För utan kristallerna skulle det inte finnas någon regnbåge. Solkatten, kom och titta på tvättsvamparna. Nämen, om jag tar kristallerna, puff! Ingen regnbåge och inget party. Mojseli skoj, seli skoj! Ha! Ett mojseli skoj, seli skoj! Åh nej! Regnbågen! Den är borta! Oj då! Någon har tagit kristallerna! Mojseli skojseli snut! Gnistpartiet är slut! Bläckmissen! Tyvärr, sjöjungfrur. Men det verkar som om ert gnistparti är inställt! Skojseli mojseli moj! Sjunkande sjögräs! Bläckmissen snodde våra kristaller! Och gnistpartiet är inställt! Det är inte inställt än. Om vi kan hitta kristallerna kan vi få tillbaka regnbågen och rädda sjöjungfrunas gnistparty. Ja! Jag byter aldrig om till sjöjungfru i onödan. Nu letar vi upp dem. Ja, jag vet faktiskt vägen till bläckmissens grotta. Grymt! Vi går och tar reda på vad det är som pågår. Följ med mig! Där är grottan! Mojseli skoj, seli skoj! Titta! Där är bläckmissen! Skojseli mojseli bunt! För gnistpartajer är strunt! Skojseli mojseli mä! Och gnistpartajer är blä! Jisses! Han verkar gilla att dansa! Ja, han har rätt schyssta moves! Ja, men alldeles oavsett behöver vi våra kristaller! Kom då! Ett skojskatt skojseli mojseli mä! Yeah! Slut skojat, bläckmissen! Ge hit dem! Nej, tyvärr! Kan ni glömma? Men vi behöver dem så att alla kan hitta till gnistpartiet. Vill inte att du får visa din alldeles egna gnista? Blä för gnistor! Alla har sin speciella grej förutom jag! Tyvärr sjöjungfrör, men inga kristaller och inget gnistparty! Hej svejs! För att det absolut inte ska bli något partaj, skojseli mojseli mås. Ni kommer aldrig klura ut mina bildgåtlås. Hoho! Tack vare låsen kommer vi aldrig ta oss ut. Såja, Pandis. Vi kan inte ta oss ut. Än. Tänk efter. Kolla! Bilderna på låset är ett mönster. Jag tror att om vi kan klura ut vilka bilder som ska vara på de här tre, kommer gallren att öppna sig. Vi börjar från början. Mönstret går sjöborre, sjöstjärna, snäcka, snäcka. Sjöborre, sjöstjärna, snäcka, snäcka. Sjöborre, vad kommer sen? Sjöstjärna! Och sen? Snäcka, snäcka! Fladdrande fiskfjäll! Det funkade! Fenomenalt mönsterarbete, hörru! Fiskskärt snack! Okej, allihopa! Nu räddar vi sjöjungfrunas gnistparty! Titta! Där är bläckmissen! Och skojskat mojseli my! För ingen kan visa sin gnista nu! Och mojseli mojseli skoj! Mojseli skojseli skoj! Alltså... den där bläckmissen älskar verkligen att dansa. Såklart! Vadå? Att dansa är bläckmissens gnista. Titta bara hur lycklig han blir av det. Bläckeli speckeli boy! Ett bläckeli speckeli boy! Kom igen! Vänta, bläckmissen! Du måste komma på partiet och visa alla din gnista.
Jag har ju redan sagt att jag inte har någon. Klart att du har. Finns det inget du gör som gör dig alldeles extra lycklig? Du menar som att dansa? Ja, precis! Ja! Att dansa är din gnista! Men mojseli skojseli snista! Jag har hittat min inre gnista! Förlåt att jag tog era kristaller. Får jag hjälpa er sätta tillbaka dem? Absolut! Vill du sätta dit den första bläckmissen? Jag? Okej. Får se. Var ska den här kristallen sitta? Just det! Min kristall ska vara... här! Och min passar här! Regnbågen är tillbaka! Fantastiskt! Skojseli mojseli tjohi! Det är dags för vårt gnistparty! Åh, eftersom du lämnade tillbaka kristallerna och hittade din inre gnista, skulle du vilja vara vår hedersgäst på partyt? På riktigt? Åh, hjärtegärna! Ja, då är det dags att göra sjöjungfru av dig! Du har din gnista! Skojseli, sojseli, skojseli, mojs! Skojseli, mojseli, mojseli, mojs! Och du har verkligen hittat ditt glada smil! Nu behövs bara fiskskärten, så är du vår hederssjöjungfru! Oh, vilken tur att jag är med mina fantastiska resebubblor! Är du redo att bli sjöjungfru? Vänta! En fiskskärd kommer täcka mina tentakler. Och då kan jag inte svänga tentaklerna till takten, ju. Åh, jag har en idé. Vad sägs om det här? Tada! En sjöjungfruskärdshatt! Fem, om en allt! Åh, skojseli skoj! Mojseli moj! Skojseli skoj! Åh, yeah! Vi hjälpte bläckmissen att hitta sin gnista. Åh, tack hörni! Här kommer sjöjungfrurna! Och tvättsvamparna! Och kattnarvalen! Kom igen! Det är gnistparty-dags! Skin med oss! Skin med oss! Skin med oss! Låt din gnista skina! För gnistor finns överallt! Låt din gnista skina! I tusen val! Som en vinnare. Min blick ska siga sida känns rätt. Skojseli mojs! För varje kompis har något gnistrande inom sig som gör att man vill skaka skär. Låt din gnista skina, för gnistor finns överallt. Låt din gnista skina i tusen fall. I tusen fall. Jag älskar dans! Vad är din gnista? Nypa! Kramas! Vad är din gnista? Och nu vill jag skaka loss! Kom, skinn med oss! Skinn med oss! Låt din gnista skina! Wow! Det här måste vara vårt skönaste sjöäventyr någonsin! Det var fantastiskt! Tack för att du hjälpte oss få tillbaka kristallerna och hjälpa bläckmissen hitta sin gnista! Är du redo för en till överraskning? Skojseli mojseli! Gabby Cat. Det är jag, Gabby. Vet du vilket ord jag verkligen, verkligen älskar? Åh, är det pandis? Ja, jag älskar pandis jättemycket. Men jag pratar om ordet en. Superordet en. Vi ger en chans. Jag klarar inte av det än. Och inte har jag svaren än. Men jag fortsätter att testa, det går ju för det mesta. Och det hoppas jag du vet, min vän. Jag vill ju upp på brädan. De sa ge upp men jag vägrar. Jag lär mig simma så kommer jag hinna. Upp på vågen som ägrar. Inte som kunde baka. Jag vill göra den bästa kakan. Även om det blir en massa kladd ska jag göra mitt bästa och smaka. Jag tänker öva. Jag tänker ta mig fram ändå.
kan knappt träffa bollen och inte heller sätta den i korgen. Just nu känns det mesta bara surt, men kör jag på kan det gå bättre till slut. När jag pysslar känner jag stressen och misstag gör mig ledsen. Men med lite mer glitter och lim kan jag klara av det med hjälp av en bestis. Jag tänker ara, jag tänker försöka. Jag tänker ta mig fram ändå. Tänker nå mitt mål. Så ska det låta. Kör på! Inte måste vi gråta. Det kommer gå! Så glasar vi gåtan. Kom igen! Bara ge det en chans till. Jag klarar inte av det än. Och inte har jag svaren än. Men jag fortsätter att testa. Det går ju för det mesta. Och det hoppas jag du vet, min vän. Jag klarar inte av det än. Och inte har jag svaren än. Men jag fortsätter att testa. Det går ju för det mesta och det hoppas jag du vet, min vän. Bra jobbat! Sjöjungfrur är så magiska. Och jag älskar mina sjöjungfruöron. Vet du något mer jag älskar? Fiskstjärt. Hattar! Ser bra ut, Pandis. Och du var också, Floyd. Åh. Kom tillbaka nästa gång så öppnar vi en helt ny dockskåpsöverraskning. Hej då!